Hejsan, hejsan. Välkommen till en ny video på kanalen. I den här videon ska jag visa hur man gör några grundläggande vänskapsarmband, eller friendship bracelets som man också säger på engelska. Det här är ett intresse som jag verkligen tycker om. Här är lite exempel på armband jag har gjort. Så om man vill lära sig mer eller fördjupa sig inom det här så är det bara att lämna en kommentar så kan jag lägga ut fler videos när jag visar hur man gör lite mer komplicerade mönster och sådär. I den här videon passar alla, alla kan göra det här. Simpla, lätta armband helt enkelt. Jag kommer att visa det här armbandet. Sen kommer jag visa nästa steg på den som är den här. Och sen visar jag även hur man gör en sån här. Jag tänker att jag ska visa materialen man behöver. Så för det första behöver man någonting att fläta med. Alltså garn. Eller broderitråd, garn. Det går att använda vanligt så här virkgarn och så. Men då måste man känna efter för att vissa bara bryts av. De behöver vara ganska tåliga. Annars bryts de bara. Så det här är broderigarn. Jag köpte ett storpack någonstans. Vill man lära sig mer om exakta trådar och sånt där så kan jag göra en video om det också. Sen behöver något att klippa med. En sax. Något att kanske mäta med. Måttband. Och tejp. Att tejpa fast armbandet med medan du flätar. Så jag tänker att vi hoppar direkt in i videon. Till det första armbandet väljer du x antal färger. För att det ska vara lättare att visa väljer jag 3 stycken olika. Sen ska vi mäta upp det. Och jag brukar köra på 150-160 cm. Men det är ju alltid bättre att ha lite mer än lite för lite. Så här kan man se att jag tar till 150 och sen drar jag lite mer. När vi ska mäta ut de andra så är det bara att jämföra med tråden som vi redan klippt så blir det bara lättare. De här trådarna kommer vi sedan vika dubbelt så det kommer bli dubbelt så många trådar. Nu har jag klippt ut alla trådar så nu viker jag dem på hälften. Och nu ska jag starta armbandet och då kan man välja att antingen göra en ängla som jag visar här nere på lilla klippet. Och då kan man göra som 2 flätor i slutet och knyta igenom ägglan runt armen. Men jag tycker om att ta lite mer tråd här i början för att spara det och sen i slutet fläta det istället. Så att jag får en fläta på varje sida av armbandet som jag sen knyter runt handleden. Nu tejpar jag fast armbandet ordentligt för det är ganska svårt att fläta om det inte sitter fast. Här visar jag nu att det kommer bli dubbelt. Om man inte vill att det ska vara 2 av samma färg i rad så kan man lägga dem i en annan ordning än vad jag gör. Man kan ta vilken ordning som helst men jag tycker om att få lite bredare färgpartier. Så jag kommer lägga 2 röda, 2 orangea och 2 gula. Alltså den ordningen som jag vill att mönstret ska gå. Vi kommer arbeta från vänster till höger. Så trådarna, den röda tråden kommer att röra sig på alla de andra trådarna åt höger. Här kan man se att jag gör som en 4. Och sen drar jag igenom tråden. Och det är alltså så här man gör en knut. Och en knut består av 2 sådana här 4-or. Så jag börjar med att göra en 4 och drar åt. Och sen gör jag en till sån här 4. Och drar igenom tråden. Och drar åt. Nu tar jag fram nästa färg som i mitt fall är den orangea. Och så gör jag exakt samma sak på den tråden. 2 4-or så att det blir en knut. Sen tar jag min nästa färg som i det här fallet också är en orange. 2 knutar. Och sen går jag vidare och rör mig åt höger alltså.
Och nu när den här röda kommer nästan längst bort, den ska på den röda också. Så att den hamnar allra längst bort till höger. Nu gör jag exakt samma sak fast med min nästa färg som är längst till vänster, som i mitt fall är orange. Och den gör exakt som de andra, rör sig åt höger. Efter ett tag så kommer armbandet se ut så här. Och det är bara att fläta på tills man får den längd man önskar, eller så att tråden inte blir för kort i slutet, för den kommer man ju fläta. Här kan man se att jag gör en liten knut för att hålla alla trådar på plats. Och sen gör jag bara en vanlig fläta. När den flätan är klar så knyter jag bara en knut i änden och sen klipper jag av resten av tråden. Jag gör exakt samma sak på andra sidan och här visar jag sen hur man kan knyta. I nästa armband väljer jag 4 färger och man kan välja hur många färger som helst, men jag väljer just i det här fallet 4 stycken. Klipper ut dem lika långt som jag gjorde med de förra trådarna, cirka 150-160 om inte mer. Jag knyter ihop dem, viker dem dubbelt och knyter ihop dem. Antingen kan man göra en ögla eller som jag gör lite längre så att man kan göra en fläta i slutet, och där sparar jag ungefär 10 cm. Tippa fast det på bordet, lägger ut mina trådar och nu kommer vi jobba som i ett V som jag visar här, och då kommer vi göra spegelvänt på båda sidorna. Så jag lägger ut dem spegelvänt och sen börjar jag helt enkelt längst till vänster, så gör jag en framåtknut, 2 knutar som blir en alltså, på den som är till höger och jobbar mig in mot mitten. När jag väl kommer till mitten som är, ska vi se här, så lämnar jag den här sidan, tar det, alla de trådarna åt sidan och börjar åt nästa håll. Och då kommer jag göra samma sak som jag gjorde på andra sidan fast spegelvänt. Så jag gör alltså den här 4:an åt andra hållet som man kan se här. Och det är för att de här trådarna på den högra sidan ska röra sig åt vänster in mot mitten. Och när den här kommer till mitten så ska vi sätta ihop båda de här trådarna som jobbade sig inåt. Och då kan man välja vilken knut man vill, men jag gör en med den vänstra på den högra. Så en sån här framåtknut helt enkelt. Nu ska jag göra exakt samma sak fast med nästa tråd. Så den som är längst till vänster ska jobba sig åt höger in mot mitten. Och sen samma sak på andra sidan tills de kommer till mitten, där de möter varandra och där knyter man fast dem på varandra. Efter ett tag ser armbandet ut så här. Jag tycker om att knyta ihop dem här så att allt sitter på plats. Sen flätar jag ändarna. En bara vanlig fläta helt enkelt. Knyter ihop där och gör exakt samma sak på andra sidan. Till sist kommer jag visa hur man gör det här snygga armbandet. Jag har här framme 2 olika variationer. Jag kommer visa den högra variationen, den som är lite smalare.
Men jag kommer förklara hur man gör båda två om man vill göra en lite tjockare. Så börjar med att ta så många färger. Det här armbandet så väljer jag ut 4 färger. Jag tar men som sagt, man kan välja hur många färger som helst. Det är bara upp till dig själv att bestämma. Längd på de här är ungefär 150 cm som på de andra. Om inte lite mer. Men vill du göra det tjockare armbandet så tänk på att ha lite extra tråd. När jag klippt trådarna så viker jag dem på mitten. Så att det blir dubbelt så många knyter. Så att jag sen kan fläta när jag är klar. Och tejpa fast på bordet. För att göra lite tjockare varianten så tar man 2 trådar att fläta med. Så vid varje knut så använder man sig av 2 trådar som jag visar här. Men i varianten som jag kommer göra, där den blir lite smalare och tunnare, så använder jag mig bara av 1 tråd. Det som det här armbandet består av är egentligen bara en och samma knut om och om igen. Och det är den här vanliga 4:an. Så man bara fortsätter göra den här knuten så långt som man vill att det här färgpartiet ska bli. Så här kan man se hur jag håller på med den gröna. Och här visar jag att på armbandet jag tidigare gjort har jag gjort exakt lika stora partier. Alltså har jag räknat hur många knutar jag har gjort och sen bara repeterat det. Men på det här armbandet så kommer jag göra lite hur som helst. Så jag bara knuter på. Och här visar jag att de liksom snurrar runt sig. Så ibland behöver man lyfta lite på armbandet för att liksom kunna knyta. För att som sagt, det liksom går runt och runt och runt. Men det är bara att lyfta så här som jag gör tills det kommer runt. Nu är jag nöjd med längden på det här gröna partiet. Och för att byta tråd så tar jag fram en ny tråd. Som i det här fallet blir den gula. Tar den gröna som jag använde tidigare. Stoppar in den bland de andra trådarna. Och helt enkelt bara börja med nästa tråd. Men där är det viktigt att man drar åt riktigt ordentligt första knuten så att den verkligen sitter fast. Sen är det bara att fortsätta med den nya färgen tills man är nöjd som jag blev här. Tar nästa färg som jag tar är röd och gör exakt samma sak. När jag är klar kommer jag som sagt fläta som jag alltid gör, göra en knut i änden, repetera på andra sidan och där har du ett nytt armband. Tack för att du kollat på den här videon. Hoppas du lärde dig någonting och kom ihåg att kommentera ifall ni är intresserade av att lära er lite mer om det här området. Ha det så bra. Tack, tack. Hej då.